做的放水塘。Już tak to wam słucham, bo co? Nie jest to ludzi, ale to może się przekłonić.
som ska leda dörren till dem. Så jag ska gå och låna en sån. Se om han vill följa med mig. Så, då ska vi lägga den bort åt banket här. Osläpp! Kalla in honom och koppla och så kommer du till mig. Strålande. Ja. Du får vänster fram. Vänster fram. Så går det. Nej. Inte det här. Det är fint. Ja, det är jättefint. Det är föreningskänslan, men det har fått många aktiviteter på mig. Det blir min gott och möjligt. Ja, hon gör det. Stamprantor på linan. Ja, jag menar det. Jättefint. Jag tror att det gick under sista. Thank you.
skola och hittade en rolig och överkommer på huset så också. Och hittade en sån här fogelhanke och svagade upp snabbspåsen. Du vet en sån här lucka va? Det är tre dåligt nu som ligger bor där. Den är bara den är så duktig till hörnet att det är jävla konstigt. Ja. Det är fint vad rolig det är. Det är så mycket skratt. Jag fattar om jag visste det här nu. Nej, det är för jävligt förstås. Jag har tänkt att gilla skönt för fåglarna. Ja. Och så risken någon annanstans. Ja. Jag kopplar i hörnet till bålet. Ja, det är ganska gött det. Mm. Det var bara roligt där borta. Vi får se om du kan bli lite arg från kanalen. Ja, duktig Vove! Jag kan gå fram och berömma honom. Han är jätteduktig. Om du tycker det alltså. Ja. Nej, kom häråt. Du kan komma här. Han blev inte så imponerad. Så, då ska du få promenera lite. Du ska få en lång kocka. Då är du först på höger sidan. Och så rundar du. Nej, det finns många här alltså, som när jag började med det här som program. Mm. Så gick min dotter med honom. Så gick han ut och så tog han tag i kranen. Ja. Alltså hela tyngden och så ner. Och så släppte han och så tittade han på henne och kanske nu går det. Ja, precis. Jag har fixat detta. Ja, precis.
Det var liksom inget spektakulärt utan bara boom. Ner med den. Ha, nu, du får inte låta henne ta över nu. Du vet hur kvinnor är. Nu ska fan. Vi inte vara sådana. Det är bara lillfingret så. Passa dig. Vi lånar kontofotet också. Starta. Då kan vi gå fram och koppla loss. Jag går bra på under. Det är bra. Då kan vi gå fram och koppla honom. Jag håller på att förändras. Jag kan du gå fram och berömma honom. Han är jätteduktig. Går du fram till honom? Du vet när de har tappat till en man och suttit till lite kvinnor. Nu är det ju på du vet var jag jobbar någonstans. Vi ska promenera lite. Nej, det är ta ett litet steg framåt. Håll bara i öglan. Vi får kötta avståndet lite.
otroligt för dåligt också. Du går med nu och tänker. Du tar det steg framåt. Så kallar jag bara upp han lite. Matti hoppar undan. Ja, gå fram och berömma honom där. Då kan du komma till mig. Går du på höger sida först och så vänder du ner sig till och så går du tillbaka på den andra sidan. Släder. Inte säkert. Där kan du vända. Eller kan du vänta, du sitter långt på mig. Han stod där från början första gången med sitt 50 år ungefär. Därför när man sen när den kom närmare då fick han ju uppmärksam i alla fall. Han har inget verktyg att sätta dit för han ser lite bovet. Han känner lite som ett hot och det kommer inte göra mig någonting. Alltså han är en otroligt fin pojke. Och ni leker själva, det är det du tappat några poäng för att han tillbaka med tidsförrörning på det här ute till testledaren då. Sen tycker vi då att han går in och griper och håller fast och tar tåg att han sitter kolen väldigt fin. Han öppnar munnen innan han griper. Sen tar han tåg och det tåget behåller han som han tar.
Ska vi inte diskutera hur djupt inne så får vi göra det sluta med. Utan han har det rätt intention. Han har dit och hela tiden på ett bra sätt. Och sen till testar jag. Han inte är någon den som du. Men vi ska inte bråka om det. För det är det han visar. Och det testar ser han också va. Så det har du fullt på. Fint jakt för följande. Griper släpp. Inga problem. Ser du de här sociala bitarna? Jag upplever han väldigt social. Du så självsäkert, han har inga problem med det, han är nyfiken när det behövs och så vidare. Så att han är ju öppet sinnelåg, va? Det är en besök. Ser du, det är roliga då, va? Sociala samspel vet vi inget på. Han står bara och tittar. Vad vet du? Det beror för sig, det är inte riktigt. Hör du väl? Är du med? Vi kan sitta samman. Ja, det är hon som kommer, vet du. Ja. Den lilla trumgumman. Ja, det är han. Och det beror mycket på att han är svår att få tåg i rädselbitarna, eller? Det är så vi uppfattar det. Så det får vi inget. Sen har du full pott på resten. Alltså han har tågsakerna som händer, han har bra en anpassning, anpassar sig i situationerna. Han har inga minnesbilder när vi går fram och tillbaka och så va. Och han är helt orädd. Koncentrationen, han har inga problem. Men vi kan inte lasta för en sned att man säger att man är okoncentrerad för något som man inte kunde sa om. Så fungerar det. Beteendemässigt fungerar det inte så fall. Eller hur? För då har vi satt en krav på vissa meter måste nog och vi fixerar den här fotbollen i bottarna. Men så kan man inte säga att man kan göra. Om någon undrar nu varför han kan få full koncentration. Men han har full koncentration med saker och ting att ta i dem. Det är det vi ska bedöma. För han når lite när linjen har grunnat. Sen går han fram med lite tidsmål som vi kallar det för han rusade på sig. Och det beror ju på hans konstitution. Eller hur? Det är inte naturligt för han rusar på sådana huvudet. Och så är det nedbeteende. Du samlar upp 157 och 386. Det blir 543. Wow! Jättetrevligt. Det går.